Sekar. Men varför pumpar du trä? Jag vill kunna pumpa det. Kanske jag typ inne på. There's the night one. Jäklar, där är du. Nej. Watch me. Bams. Bams the night one. Oh, ja. Vad var det där? Nelly. Excuse me. Pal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 
6 at 3 a.m. Balla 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 balla, yeah. Då säger vi. Dansar vid nyckeln. Oh, nice. Jag står och dansar vid nyckeln. Eller ska jag? Jag vill se vad som är i gröna rummet förresten. Varför poopar du trap? Men gå upp när jag står och dansar i det första rummet typ. Ja, jag ska bara göra en här sak. Dance! Oh. Jag såg inte det. Jag ska ju såhär stängas. Ja, ska jag gå upp nu? Ja, vänta. Jag ska bara fixa det här, okej? Slash! Ah, jag fick den. Va? Hur fick du den? Ja, men jag tryckte på den. What are you doing? Oh, där. Kommer du försöka mörda mig eller är du friendly? Nelly, här inne är den röda! Som alltid. Oh, oh my god! Gud, dans, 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 dans. Oh, ja. Alltså, den här videon blir bajslång. Jag vet inte om den kommer sparas, men kör. Alltså, jag lovar dig, alla kommer hata att vi gör det så jättemycket. Everybody calling 666 at 3 a.m. När man går nära dig så låter det så här. Det gör faktiskt så. Watch me. Nelly, förresten, titta vad Pinky kan göra. Titta vad Pinky kan göra. Nej, men vad orättvist. Vad bajs. Jag vet, det är jätteorättvist. Jag såg Pinky göra det när jag dog. När jag var tillbaka. Okej, okej, okej. Okej. Det betyder att du är ute. Nej. Vad skulle det betyda? Du ser det! Vad har jag här inne? Jag har en bajskorv. Oj! Åh, oh, nej! 666 at 3 a.m. Palla, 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 yeah, yeah, yeah. Alltså, jag poopar så himla många tröv. Nelly, det är bokstavligt ingen tid kvar. Jag trodde det var du som skrek först. Ja, oh, nej, det är skivet. Nej, men varför gick jag upp hit? Jag ska inte ens göra något här uppe. Nelly, håll tyst. Låt mig vara. Jag är faktiskt picky. Balla, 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 yeah, yeah, yeah. Åh, oh, jag är inte snöre. Balla, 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 yeah, yeah, yeah. Jag vill kunna springa snabbt. Åh, nej. Nej! Du mördade mig! Alltså, jag flyger nu. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon med 1 miljon views. Den kommer aldrig få 1 miljon views. Jo! Nej, aldrig. Men i alla fall, nu ska ni likea eller prenumerera, annars kommer jag efter er. Hej då. Ja, hej då.